Big Rob, fyra bars, och Mr. Kendrick. Ja, okej, då kör vi. Ja, hej, yo, Ken, du snackar om BB Entertainment. Vilka är kvar när jag baxar hela gänget? Tattar prinsen alla din och alla minns väl hur du stod där och grät ut i Eslöv. Inte mitt fel att du är så kortväxt. Leker hård och kallar homa för en fucking plugghäst. Snälla, backa bort och torka bort ditt koks. För när barnen kommer hem, då vill de se en nykter Ken. Men nej, han är bengalo som vanligt. Ken, Ken, en jobb, det börjar bli tjatigt. Ja, ja, de blir skrämda av Kenta. Vi vet att Ken har meckat femma. Snälla Ken, kan du ge mig ett svar? Vad är BB utan rastigar? Ingenting ni levererar, bara skit. Säg mig, vad tror du jag har fått mina beats? Får det tatta studio data så? Jag har min platta kirrat med tacket då. Din nästa skiva heter väl rubriken Fucken, och döp om den till besviken. 2000 sålda, enbart i jourlivs.